Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Max recenserar, där vi idag äntligen ska titta närmare på Gabe Golf Swing Trainer Wedge Edition. Jag vet inte om den heter Wedge Edition, men jag tycker det är ett coolt tillägg. Det är därför vi kallar den. Du kanske har sett min tidigare recension av Gabe Golf Swing Trainer. Då är det en järnsjua. Nu är det en 56-gradig wedge. Vi tittar på vad jag tycker om den. Vi kör med en gång. För ganska precis snart ett år sedan fick jag för första gången händerna på en Gabe Golf Swing Trainer. Järnsjuan var för mig en väldigt bra produkt som var en jättehög kvalitet. Och den gjorde verkligen en viktig uppgift, den gjorde den tydlig. Och den har hjälpt mig med många golfare. Dels att förstå saker som tempo, laddning, men också få bara golfare att lugna ner sig lite grann. Och jag har faktiskt använt järnsjuan flera gånger i just närspel. Så när det kom en variant som är en 56-gradig wedge, vilket passar lite bättre för att coacha närspel, så vart jag naturligtvis väldigt intresserad. Och det är någonting som jag har använt en hel del den sista tiden. Swing Trainern med sin Wedge Edition, eller vad ni ska kalla det, Wedge-varianten av Swing Trainern ska jag säga, är egentligen samma sak som vanliga Swing Trainern. Den är byggd på samma sätt, det känns som att det är precis samma kvalitet. Greppet är detsamma, klubbhuvudet är likadant utformat, väldigt vackert. Klubbhuvud, precis som på järnsjuan, någonting som jag faktiskt hade kunnat spela med om det varit en vanlig golfklubba. Jag har en 56 grader på loften, jag är osäker på bouncen, jag skulle gissa att det är någonstans mellan 8 och 10 grader. En lite av en M-grind liknande grind på för den som verkligen vill nörda ner sig lite grann. Men helt enkelt väldigt lik järnsjuan i vad den bygger på, och vi har ju den här kulan som du hör. När jag svingar bak så går kulan härifrån ner, och det är en tanke att det ska vara helt enkelt ett sätt för mig att träna tempo, laddning och allt vad det är. Och det jag tyckte var så underbart med att få en wedge, det är som sagt att jag har använt den väldigt, väldigt mycket tidigare. Den vanliga swing trainern, vill säga, i närspelet. Eftersom jag tycker den funkar framförallt jättebra där till att lugna ner spelare. Och det är också det jag har använt den mycket till sedan jag fick tag på wedgen. För i min bok så är det många golfare där ute som är alldeles för ryckiga, alldeles för snabba i sitt närspel och inte låter sina wedge-svingar eller sina pitch-svingar eller sina chip-svingar ta den tid de kan behöva för att få ett bra tempo och helt enkelt få kontroll på rörelsen. Och där gör den här verkligen sitt jobb. Jag tycker om att använda den på alla olika längder av slag, även om jag bara vill slå en liten kortare wedge. Bara jag svingar bak den så pass att kulan naturligtvis kommer röra sig. Då får jag en väldigt tydlig hjälp och jag får den här tydliga pausen. Det blir lätt för mig att påbörja rörelsen på rätt sätt och inte bli alldeles för aggressiv. Men jag kan också använda den på lite längre wedge här, återigen för att få tempot under kontroll. Men också få till den här laddningen, precis som den vanliga Gabe Golf Swing Trainern. Och den gör verkligen jobbet väldigt, väldigt bra. Det är naturligtvis som blir utmanande när vi pratar närspel med en sån här produkt, det är att vi är beroende av att klubbhuvudet kommer högre upp än våra händer, vilket innebär att det finns en viss gräns som jag måste passera. Jag kan inte slå jättekorta slag, det kan jag inte. Men jag kan bland annat slå floppslag, om jag skulle vilja det. En lugn och fin rörelse, precis som Gabriel Hjärtstedt tycker om att se. Kan jag slå dem? Alltså det finns så mycket vi kan göra och det finns en väldigt mycket hjälp att få av att helt enkelt lugna ner tempot i våra närspel. Det är också som blir intressant att kan vi lugna ner tempot, då kan vi också fokusera på lite andra tekniska delar. Till exempel det jag kallar för sekvensen, det vill säga vilken ordning kroppen rör sig. Jag har upplevt att jag har väldigt lätt att coacha en korrekt sekvens i wedge-spelet här med hjälp av en paus, vilket innebär att de helt enkelt spelare kan svinga upp, vänta till den där kulan kommer ner och sen fokusera på vilken del som rör sig först. Något som jag haft stora problem att lyckas med i en vanlig wedge-rörelse när vi inte har den här pausen. Mer tid på oss, mer tid att lägga på teknisk utveckling. Och det är ju faktiskt ett träningshjälpmedel här, så det är klart att det är just vad det ska hjälpa oss med. Så jag är väldigt nöjd med vad jag har kunnat av att göra med wedge-versionen av Gabe Golf Swing Trainer än så länge. Jag har provat det med en hel del spelare och upplevt att jag har lättare, som sagt, att lugna ner tempot. Vi ofta utvecklar det här spelet väldigt mycket för många golfare, som sagt. Ett stort problem hos många golfare. Jag kan också lägga mer energi på att träna sekvens, men också lite teknik. Och det är naturligtvis som jag tycker om att vi kan använda den på nästan alla slag. Ett annat intressant användningsområde som jag har provat den på, det är faktiskt i bunkern. Där vi återigen kan använda den här pausen, den tydliga pausen som vi får till att skapa kraft och verkligen lära oss hur vi ska applicera tekniken för att slå riktigt bra bunkerslag. Så det är verkligen ett
träningshjälpmedel som vi kan använda på alla delar i spelet. Även om jag kanske hade rekommenderat den mer till de korta slagen och inte stå full, svinga fulla slag. Utan där tycker jag att järnsjuan gör det bättre eftersom hastigheten kommer att öka och vi har lite mer krav därifrån för att komma undan med det vi vill göra. Men i närspelet kan det verkligen funka från allt till floppslag, bunkerslag, chippar, pitchar, wedgeslag, you name it, den funkar. Och den gör det väldigt, väldigt bra, precis som jag förväntade mig med tanke på hur bra den första swingtrainen var. Och det jag också tycker blir så väldigt intressant med den här, precis som med den första swingtrainen, är att det är någonting som vi kommer alltid kunna träna på. Det vill säga att lugna ner tempot i sitt närspel och hålla det under kontroll är en jätteviktig nyckel. Precis som det är att lära sig att ladda och skapa tempo i våran fulla sving. Med andra ord blir det här ett träningshjälpmedel som vi kan använda även om vi spelar riktigt, riktigt bra. Kan det göra sig som ett tydligt och bra sätt att värma upp närspelet inför en runda eller helt enkelt komma igång inför ett träningspass. Det fyller helt enkelt en funktion som inte bara är att lösa ett problem utan det är också någonting vi aktivt kan använda i vår repertoar. Och det är därför den här finns med i min teaching bag eller helt enkelt bagen jag har med mig när jag går ut på lektioner och så vidare. För den har fått en väldigt massa användningsområden och det är just det jag söker efter i träningshjälpmedel. Precis som vi sa tidigare, kvaliteten i produkten är riktigt, riktigt bra. Det är en klubba som jag gissar skulle vi ta ut den här kulan skulle jag kunna spela med den här klubban utan några som helst problem. Den andas kvalitet och det är precis vad jag tycker om att se i träningshjälpmedel. Jag tror helt enkelt skaffar man en wedge-version eller en järnsjö-version eller båda två så har man träningshjälpmedel som kommer att räcka i flera år. Det ska mycket till att du sliter ut den här, det kan jag lova. Så en bra produkt med en bra kvalitet. För att sammanfatta Gabe Gove Swing Trainers Wedge Edition, jag har lagt beslag på det namnet i alla fall, så är det återigen precis som föregångaren eller precis som järnsjuvarianter en väldigt bra produkt. Den andas kvalitet och den är väl genomtänkt och fyller verkligen en funktion. Och precis som järnsjuvarianten så är det faktiskt så att vi kan använda den på så många olika delar av spelet, vilket höjer värdet i min värld med väldigt, väldigt mycket. Det spelar ingen roll om det är en chip, en wedge, ett bunkerslag, ett pitchslag, ett wedgeslag. Alltså du kan använda den på alla delar och den är väldigt lätt att använda och den fyller verkligen en funktion. Kombinerat med att det inte är någonting som bara kommer lösa ett problem och sen vara oanvändbart utan någonting som vi helt enkelt kan ha med i vår träningsrepertoar eller i vår uppvärmningsrepertoar eller någonting liknande gör även det att värdet på den höjs i min värld. Så letar du efter träningshjälpmedel för ditt närspel och någonting som du inte kommer växa ifrån så att säga, kolla in Gabe Gove Swing Trainers Wedge Edition. Jag kommer ha den i min teaching bag som sagt och det lovar jag att den kommer användas väldigt, väldigt mycket framåt. Tycker du om det jag gör här på mspgolf.se kommer du även att prenumerera på min YouTube-kanal. Du missar ingenting jag gör nu eller i framtiden. Det är helt gratis och det kommer fortsätta vara helt gratis. Jag finns också på sociala medier, Instagram, Twitter, Facebook. Följ mig jättegärna där. Släng för tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör då.